Varsågod. Ta det bra. En tjej också? Ja, det har jag. Ser ni något, barn? Pappa, får jag sitta på dina axlar? Bra, bra, bra. Jag kommer med. Ja, jag med. Där kommer bara ett litet gäng, kolla. Kolla vilket litet gäng där. Kolla vilket litet gäng där. Så har de ukrainska, kolla. Det är ju ukrainska. De har ju. Det var lite med musik, eller? Lite mer peppigt. Nu kommer USA här. Nu kommer USA här. Ja, måste det vara. Kolla, nu kommer USA. Nej, är det Kina där? Ja, det var... The Army, hörde ni? Alla sjöng. Vi kommer Frankrike. Ja, Och England. alla vill vara med här. Och England. Ja, då kommer Sverige nog ha en egen. Och då? Jaha, där. Ja. Vilka är CCCO? Här har vi NATO. Ja. Två steg då. Kolla händerna. Juni, kolla händerna på. Nej, de där.
Kommer helikoptrar. Kommer helikoptrar barn. Gud vad många. Ja. Vad stannar de för? Det är bra att gå ju. Precis. Så du? Gör inget. Det är främlingslegionärerna som går för långsamt. Där. Ja. Nej, det var för lång kö. De kom då. Åh, där är bara tjejer. Det kommer läsa. Är det? Ja, men där är faktiskt det bara tjejer. Eller hur? Eller hur? Ja, där är det bara tjejer. Pinsamt som jag sjunger det. Här, kolla Jonny i brudarna. Ja. Ja.
Ja. Oj, den är nog sist, tror ni inte? Då är det nog slut nu, tror ni inte? Käka då. Vill du ha det? Är det ett flaggor? Kolla framåt. Jag ser ju inte annars.